Västerviks IKs hemmamatcher i Hockeyettan presenteras av Västerviks kommun, Tjustbygdens sparbank, Decon Engineering, Länsförsäkringar Kalmar län. Mattias Kalin, tränare i Västerviks IK, nyss hemkommen från derbyresa till Vimmerby och en härlig seger igen. Ja, verkligen. Allt är skönt med derby och framförallt när man får vinna. Så nej, vi är jättenöjda. Den här matchen började, ska man säga, ganska så lågintensivt från ett Västervik-Vimmerby derby. Sen tog sig kanske både känslorna och kvaliteten på spelet. Hur upplevde du utvecklingen de tre perioderna? Ja, första perioden är väl den vi är minst nöjd med. Kändes som att vi kom inte riktigt igång och låg lite fel i banan överlag. Vi blixtar till ibland, men det är, i det stora hela så var det alldeles för lite bra hockey i första perioden. Men däremot så tycker jag vi börjar komma igång mer i andra och ja, börja ta tag i spelet och börja skapa väldigt mycket chanser. Tyvärr så är det ju bara 1-1 i andra perioden och det känns som att vi hade lite mer övertag än så. Så 2-2 efter två perioder var vi väl inte helt nöjd med, men ja, så är det ibland. Men sen lyckas ni ändå ganska så enkelt, kändes det som, från läktarplats knyta ihop säcken under den här matchen? Ja, vi fick en väldigt bra start. Powerplay mål direkt i tredje perioden och kunde vi spela av det rätt så schysst ändå, tycker jag. Det syns att Vimmerby har inte världens bästa självförtroende och det blir lite, vad ska jag säga, nervöst eller lite panik från deras sida. De måste ha tre poäng och ligger under och Det hjälpte oss såklart en hel del. Så vi väntade, avvaktade och väntade på deras misstag och tog ett vara på det på slutet. Grattis till segern. Dags att ladda om nu då för hemmamöte mot Hudiksvall på onsdag. Vad tänker du inför den matchen? Nej, vi vet ju att är vi inte på topp så vinner vi inga matcher. Och Hudiksvall har ju varit med och krigat här på slutet. Så vi måste upp i prestation, absolut. Tack så mycket. Tack.